Jag slutade röka för ett år sedan. Jag slutade på nyårsafton faktiskt. Jag har inte klarat att hålla upp med 2 månader ungefär. Nu vid det här laget har jag hållit upp ungefär i 2 år. Och jag vet att jag hade väldigt ångest inför det där. För jag hade läst om att just under graviditeten så går ju naturligtvis nikotinet direkt till fostret. Men på något sätt så skrämde det mig inte tillräckligt den gången. Och den här gången när jag är gravid så är jag jätteglad för att jag inte röker. Och det har alltså förändrats. Jag känner mig mycket sundare, mycket friskare, mycket vackrare. Government warning. Cigarette smoking is dangerous to your health.